Vad vore en YouTube-kanal utan åtminstone en unboxing-video? Tack vare lite vänner vi har på Blizzard så har ni chansen att göra det. Så jag kommer att visa upp innehållet i det här. Det är promotionmaterial för den nya expansionen, minst drivs av Gadgetzan för Hearthstone, som finns ute nu. Så jag tänkte vi snackar inte så mycket mer utan vi dyker direkt ner i lådan och ser vad som finns. En bandana. Kan man antingen ha på gymmet eller när man ska råna sitt närlivs. Mystisk potion. Så det står don't drink på här under, jag vet inte om man ser det. Så okej, vi kommer inte göra det. Fylld med någon slags trögflytande sirap. Men med väldigt fin symbol här. Lite cold hard cash. Bunt Hearthstone-mynt här. Väldigt, väldigt fina. Alldeles utmärkt att skryta lite med. Eller kanske, ja, jag vet inte vad man ska betala med det här, men väldigt fina. Ett stycke fluga. Allihopa har de här små symbolerna för, ja, det ser ut som de olika gängen i Gadgetzan. En skylt varför man blev inplockad. Så man kan skriva sitt namn. Det är troligtvis därför pennan är här också. Och vad man är efterlyst för. Lite tatueringar. Här, eller kanske på halsen. Kassakus. Så en utav ledarna, han är ledaren för Kabal. Stor jäkla nice affisch här för Main Street of Gadgetzan. De gillar vermin så finns de här också. Ja, backdrop, så när man blir fängslad så ställer man sig framför den här. Don Hancho tror jag han heter. Jag heter nog bara Hancho, men Don är i alla fall hans titel. Och han är ledare för Grimy Goons. Aya Blackpaw, ledaren för Jade Lotus. Vad vore livet utan Gadgetzan Gazette? Där vi kan läsa om alla nyheter som vad som händer i Gadgetzan. Det var allt i den här jättestora lådan. Skithäftiga grejer. Jag älskar så här små prylar man kan ställa upp i hyllan och framförallt saker man kan ha på sig. Lite så här gömda nördgrejer till vardag som flugan exempelvis. Det är ingen som anar vad det är för någonting förrän, ja, om man inte spelar spelet eller känner igen det, så att det är riktigt häftigt. Så tack så mycket till Blizzard som gav mig den här tidiga julklappen, och tack så mycket till er för att ni spanar på den här videon. Se till att prenumerera på YouTube-kanalen här nere eller följ mig på sociala medier. Den hittar ni mig på @marvimega på Twitter. Ha en väldigt, väldigt skön helg.